Den här chatten kommer upp eller? Ja, så då håller man upp handen mot örat. Du kör in handen i munnen. Alltså det är fan som att ta hand om tre barn det här. Ställa upp den. Kan ni alla ställa er upp er så här? Nej men alltså på det jag står om alla ställer sig. Ja. Fan, hur orkade ni bara nära det alltså? Stå här. Ja, det är du stor. Hej allihopa everybody och skärtligt välkomna ska ni äntligen vara tillbaka till Scary Maps 2020. Och med mig har jag tre klassiska deltagare till Scary Maps. Vi har Mark som porträtteras av den här Mysix-karaktären. Säg hej Mark. Hello. Josef som har den fina karaktären Finn. Hej. Och sen så har vi Alex som är Woody från Toy Story. Jag tänker att de som inte har sett Scary Maps kanske behöver ha den här introduktionen så de vet vad vem som är vem. Vem har inte sett Scary Maps? Eller hur? Fy fan vad obehagligt. Och vi skänker alla en tanke till Kim nu som skulle ha varit med idag. Men han kunde tyvärr inte för att han hostade och han var sjuk. Så han får komma med i framtida. Han får bli special guest då. Haunted Mind understreck 2 heter den här. Så gör era Scary Maps grejer. Vad är Scary Maps grejer? Ja, alltså att vi försöker spela bara men vi gör allting fel. Är det tvår? Jaha. Ja, bra. Bra Alex. Jag vill till här, givetvis. Jag tror att vi borde faktiskt ta med oss de här lyktorna eftersom att vi inte har ficklampor. Du är bäraren nummer 1 för du tar ändå allting ändå. Vad är det här borta då? Här. Kom hit. Det är en bok här. Det är någon på andra sidan. Alex, ser du? Vänta, kom och kolla. Kolla. Det är någon på andra sidan. Hallå? Vem är det? Så jävla tråkigt. Det är enda vägen. Ja, det här är enda vägen. Och okej, man kan dra andra vägen på sig. Ja, jag alltså, fan vad det ser ut. Ja, men du, ditt huvud sticker för fan upp genom ventilationstrumman, Alex. Ja, det gör ditt med. Det gör ditt med. Det är bara rumpa som går runt. Vad är det för glutes du har, Maja? Glutes? Kolla mat. Men kolla fläskhänget alltså. Alltså vi har kommit 10 meter. Håll käft nu, det är läskigt, du ska inte vara kul. Nu går vi. Ja, men, wow, ja yeah, no! Och vad tog du vägen? Nej! Han är borta. Nej, gå framåt, rör på er. Go. Det är mörkt här. Nej vänta, teleportortades inte ni? Nej. Nej men nu är det ju läskigt på riktigt. Det är ju som den här jävla scary mappen. Som jag sa. Vart hamnade du? Nej, är det så? Och det är blöd här till höger. Vart hamnade du? Det är blöd. Hallå, jag går bara... Alltså, är ni det ligger en kropp här! Och han försvann. Är ni fortfarande i ventilationstrumman eller? Nej. Du försvann. Nej, jag försvann. Fuck mig. Och så var bara två kvar. Åh nej. Lägg av! Alltså fy fan, det är skit. Alltså, ni vet inte hur långt ner jag är i en jävla bunker nu. Ah! Det blir mörkt! Matte, var är du? Där är vi. Nej men, mamma. Alltså nu är det såhär. Oj, kika! Vad fan händer? Jag är helt själv. Macke! Oh shit! Tjena! Men varför är inte ni med mig för? Vad är det? Alex gör jag. Vänta, jag har en lampa! No! Jag blev! Fuck! Wow! Mamma! Okej, hej! Jag kommer dö! Nej, jag vill inte vara med! Jag ser ingenting! Jag har ingen lampa med mig! Jag... Det här är inte bra. Oh! Det här var en dum idé! Wow! Vi plockar upp något. Det screamed. Alltså det är någon som jagar mig men jag har ingen lampa så jag kan inte se vart fan jag ska. Den jagar mig lagom mycket, inte för bra. Åh, jag vill inte vara själv. Åh, det var en dörr. Men jag ser ju för fan ingenting, jag fick inte med mig lyktan. Åh, nu ser jag saker. Fuck, vad är det nu? Vart fan är ni någonstans då? Ja. Okej, jag är inte jagad längre. Och nu har jag en lampa igen. Okej, förlåt mig men jag hade fan panik alltså. Det har ju inte hänt något läskigt för er i den här tönthuven. Jo då har du visst det. Men vem är det? Vem var det?
Det är satan vad jag dunkar knät i våren. Alltså men det här är inget kul om inte ni kan okay, rädda mig. Okej, jag hittade nyckeln. Jag hittade nyckeln. Okay. Hittade nyckeln? Ja, jag hittade nyckeln. Men här är ett kassaskåp. Jag har en återvändsgränd. Nej! Hallå, nu är det återvändsgränd på återvändsgränd här. Sjukhus på sjukhus. What the fuck? Okej. Okay. Hallå, jag har hittat nyckeln. Men hallå, jag vill faktiskt träffa er snart igen för att nu mår jag inte så bra. Oh, shotgun has been unlocked. Men det betyder att vi kommer... Wait! Hallå, boys! Va? Ja. Jag är tillbaka i början nu. Är du? Kom till jag ligger en lykta. Kom till oss. Okej, okay, men om jag går igenom... vänta, det fanns en väg till vänster. Nej, nu ser det inte likadant ut här. Fortsätt bara rakt, där vi kommer ifrån. Åh, vad var det för ljud? Vad är det här för ljud? Ja, jag ser någon som lyser. Vem lyser? Det är vi. Det är en kaballe... Jaha, men jag visste inte att du var med här, Josef. Hej, hej. Nej, det är han inte. Jag tyckte jag såg honom. Och när jag hittade en liten bebis på en stol. Josef kör väl smite, eller? Åh, jag hittade en bebis på en stol. Är på samma ställe som er än, så? Nej, jag vet inte. Okej, så vi måste ha nyckelkoden här. Men jag har nyckeln. Nej, men vi har en nyckel här, men vi behöver en kod. Det är så här typisk Scary Maps-grej. Att nycklarna ser fan aldrig ut som nycklar, alltså. Stopp! Stopp! Still! Ja. Var är ni? Var är ni? Nu är jag här. Var är du? Va? Jag har gått igenom the trial of my life. Men alltså, är du tillbaka i början nu, eller vad? Ja, ja. Ja, men då kan vi hitta dig. Ah, stopp! Alex, hej! Hallå! Hej! Där var du. Här är jag! Hej! Här. Kom tillbaka. Hej, hej. Och du har också shotgun nu. Bra. Men vi ska gå hit åt mina kleine frienden. Men jag tyckte jag såg en annan... Fuck, alltså... Jag hatar er. Jag tror det fanns en annan Josef. Alltså, men Matte, ditt tjock skallpanno! Men det var något annanstans, det var en tegelvägg. Nej, men det var här. Var det bara den? Ja. Okej, men Josef, har du hittat en kod? Nej. Vad fan, du har ju spia i ansiktet, Josef. Ja, vad fan har hänt med dig? What? Helt gul. Men jag tror faktiskt att jag kan lista ut. Det börjar på 6 i alla fall. Är det så? Åh, oh, 629. Åh, oh, hey! Mine! Vad då? Jag sa Eds. Kan du säga det där och låta som Kermit en gång? Nej, jag vet inte hur han låter. Mine! Mine! Jag vet inte, men jag vet inte vad vi ska ha nyckeln till. Ja, men förmodligen dörren i början som var låst, mina vänner. Det är tur att vi har dig som smart, alltså. Kan Matte få en lampa så the viewers can see it? Oh yes, can you drop, give me all the perks? Alright, so open. Oh, I got shotgun. Oh, nice. Hello. Light hello. Me. No, ah! Whoa. Fall. Lys lägger fram, kasta fram en lampa. Oh my god! Jävlar! Från ingenstans. Jait! Oh shit, hur många de är? Jag dör. Ja, men sluta stå där då. jag dör just! Jag har noll skatt. Jag har också dåligt med skatt nu. Fast hit. Jag får ta den här lampan här inne. Så. Är det folk kvar här inne? Wait, I don't like this going alone. We are with you. Test the door. Test the door or go that door. Go to the left. It's broken. We need fix. We need a welder. Can you fuck? Can you move? Det är öppet här nu. Det är öppet här nu. Är det öppet? Nej, det var inte. Nej, okej. Okay. Går vi rakt över. Ja, let's go. Alltid rakt över. Storage. Storage, ja, för det är det enda vi kan gå in. Nej, var det stängt? Ja, då får vi gå ut och sen rakt fram. Jaha, ja, det är höger. Oj. Okej, men här låter det som att det kan... Vänta, vart ska vi gå? Vänster alltid. Oj. Vänster. Här i köket. Okej. Men nej, men nu går vi... Vad fan? Okej, nu går vi in i köket. Alltså, det är jävligt irriterande med de här lamporna faktiskt. Ja, varför får man inte bara fler? What is this then? Okej, exit. Kan vi gå ut där? No, it's locked. Nej, såklart. Requires blixtrity. This was a bad... Hallå, Macke, vänd dig, titta. Han är resist. Jävla tråkigt. Nu vet jag varför vi slutar med de här scary maps. Alltså. För att vi hade för roligt. Här är röd lampa. Ja, titta på den. Okej. Okay. Varför tittar du på den? Vänta, här är blood trails. Oh! Look, we do have a key card here. Okej, okay. Vilken dörr var som var låst nu? Många. Okay, nu smäller det. Oh, de är här utanför oss. Oh, shit. Ja, vi måste vara redo. Grab your shotguns, boys. Vad säger de? Vänta, tyst.
Köp mjölk. Vi har ingen ost. Vad ska de med mjölk till någon dag? Ja, men det är någon inköpslista de håller på att transponera här. Ja, det var öppet. Hallå? Oh, it's known people here. We safe, man. Det var ett ställe vi faktiskt inte kollade här. Till vänster om den röda lampan nu, Poppy. Röda lampan. Det är en öppen dörr här. Ja, men vi har inte varit inne där ännu. Okay. Oh, it's gone! Mark got the revolver. Och Mark, gå in först här. Jag tänker fan inte gå in där. Handhygienist. Jag har ingen lampa. Jag kan gå in. Ja, jag lyser bakom dig. Lita lampan. Oh. Oj! Det är det steg eller knäck? Eller bara det var någon som sprang här uppe. Alltså fan, de här lamporna. Ja, de är jobbiga. Hallå? Ah! Oh shit! Vad var det? En död kropp. Snacka om att det är han som trampar här, träben alltså. Beds. Hello, can someone lies? Var det den enda dörren vi kunde gå in i, eller? Ja, men här är vi. Ja, det var det. Nu går vi. Okej, någon annan får ta lampan då. Jag pallar fan inte. Här är ett dropp på backen. Hoppa. Jag vill ha lampan, nu går vi tillbaka. Hoppa! Åh, jävlar. Hej då. Och det är trångt. Vänta, vänta innan jag hoppar. Oh, det är språngt. Och toolboxen, ta den. Ja. Nice. Vad kan vi göra med en toolbox då? Hallå. Håll käft nu, för nu vet jag vad vi ska göra. Vi behöver ju elektricitet. Så vi måste säkert laga någon generator med toolboxen. Det fräste ju här borta någonstans. Här är vi. Oh, we fix it! Med en toolbox skapar vi el. Find 3 cans of fuel. Oh, nu måste vi powera generatorn. Till en annan dörr som använder el. Oh, shit! What happened? Röd gubbe bara hoppa upp i facet på mig. Alltså Macke, jag älskar varje gång så du blir rädd så vänder om och kubbar tillbaka så snabbt du bara kan. Oh, ska vi splitta på så här? Ja, okej, vänta. Okej, jag går vänster. Alla går vänster. The door is closed. Höger. Alltid rakt fram. Oh my god, var fan kom de ifrån? Ah, jag dör nu. Yeah! Jag har inga skott kvar! Jag är så död. Jag är stendöd. Stex HP. Vem, är det någon kvar eller? Nej, de är döda. Bra. Okej! Jag gav honom med lampskrället alltså. Fan, jag vill ha liv. Snart kommer smälla här. Fight, alltså. 3, 2, 1. Jag tar vänster igen. Och det var alltså ammunition. Åh, jag får kul! Kul! Ammunition. Jag vill ha ammunition. Wow. Nu dör jag. Jo, jag kommer dö med. Oh, jävlar vad ni... Överlevde. Nej. Ända från början. Har du någon lys eller? Nej. Nu kan vi gå ner igen. Det fanns ju en till väg att gå. Och där var det den dörren som vi har inte öppnat. Den gick inte öppna förr. Wait. Oh, look, it's a dead body. Oh, wait, fuck! What? Det är någon där. Bra, Macke. Oh, wait, look! Look! Look, boys! We're gonna use these things. No. I take the triangle. Jag får inte in den. Jag vet, du får ducka lite. Så, in! Ja, men, du slår ju snetten! Macke! Jag gjorde ingenting. Så. Kolla, vänta. Åh, snyggt. Så, och sen... Studsa ut igen. Så ja. Så, vänta. Nej, loose! Loose! Nej, nej, nej! Nej, det luktar ut! Okay. Den är här borta! Oh, look, we have a mainframe here. We can hack it. Oh, kan vi inte spela till Scary Maps här, Macke? Jävla lyckorna. Han är död. Oh! Men då måste det ju finnas en fuel kvar. Vid det första. Det måste finnas en fuel. Rakt fram här. Så jag tror att vi ska upp igen och leta efter den sista fuel cannon där. För vi har inte utforskat ordentligt. Det var här vi hittat bolbox. Just det, Josef. När du crouchar ser ut som att du har en jävla blöja på dig. Sorry.
world. RKO out of nowhere. Ja, det fy fan vad snyggt det där var, Mark. Det känns som om man borde kunna öppna den dörren in där nu, men kan man inte. Slämmet. Okej, men det här gick, vi gick ju aldrig hit. Nej, det var ingenting. In där då? I den dörren. Ja, där är den ju. I see it. It's on the bed. Oh. Kolla hit den. Bra. Turn on the generator. Hittar du den? Ja, hittar den. Åh, fy fan. Bra, Macke. Vad duktig du är. Nej. Tack. Okej, nu turnar vi on the generator här utan Josef, för han var själv där sen. Hej! Jag tror ju den sämsta vägen tillbaka. Vad fan jag är tror det? Jag... Här. Va? Här. Ja, här. Jag tror jag drar på den där. Men vad fan? No. Är det någon som vill ha den här än? Ah! Oh, nej, de är ju för fan här med. En i alla fall. Oh no. Oh, men de bara ramlar ju ner där från taket. Vart är de? Oh! Vi borde haft en lampa till med oss. Släppa ner skallarna här i. Tror du? Vad är det som jag låter? Jag tänker inte släppa ner lampan här. Det finns fler skallar. Skallen. Ska vi, jag tror vi ska lägga alla skallar. Jag tror ni hade rätt där. Kan vi inte lägga alla skallar i den här? Matte. Martin. Lägg den där. Fy fan, jag hatar er. Här är en skalle. Här är en skalle. Tror vi lägga den där kanske? Dra. Här till. Jag lägger. Marcus. Marcus. Oh. Nej, det funkar. The walls are coming in there one. I'm a fucking pro gamer. No, the walls are pro coming. Game. Var är vår andra lampa? Bilen! Ja, bilen! Ta den! Fly härifrån! Vi klarar oss! Ja! Yes! Kör i bilen. Macke. Den bil är. Vi klarade den! Så vi tar ja! Bilen. Jag hatar er allihop! All right, det var första installment of Scary Maps 2020. Hoppas att ni gillar det här. Vi syns i nästa. Tack för att ni kollade. Hej då! Hej då! Och sen kan ni jättegärna gilla videon om ni tyckte den var bra. Och sen tyckte ni att den var jättebra. Då kan ni prenumerera. Det var läskigt, men det var kul. Alla lola.